De senaste åren har vi haft kapacitetsbrist i våra elnät. Det beror på flera olika saker. Dels vill vi använda mer el till olika saker. Men vi får också förändrad elproduktion, mer och mindre på olika ställen. Och vi ser också att användarmönstren förändras. Men det här är någonting som vi också kan råda bot på med ett flertal olika verktyg. Dels så kan vi såklart bygga nya elnät. Men vi kan också se just hur den lokala elproduktionen och den lokala elanvändningen kan vara mer flexibel för att se till att vi får rum i det elnät som vi har byggt och använda elnätet mer resurseffektivt. För kunden så kan flexibilitet vara viktigt för att kunna påverka sin egen ekonomi, att kunna använda sitt eget energisystem som man har hemma på det mest effektiva sättet som möjligt. Jag tänker framförallt två aspekter. Det ena är ju ett kostnadsskäl. Vi ser ju att allt mer av energitaxerna går över på att lägga fokus på effekt snarare än energi. Sen tycker jag även att det är en hållbarhetsfråga också, att inte gräva ner mer kablar och bygga mer nät än vad vi absolut behöver. Så kan vi samsas om det som redan finns, så är det bra ur hållbarhetsperspektiv också. Alltså, flexibilitet är viktigt om vi vill använda oss av energisystemet och även energiresurser på ett effektivt sätt. Flexibilitet skapar en möjlighet att vi inte behöver dimensionera våra system för så att säga den värsta timmen. Det finns flera olika metoder som kan användas för att få tillgång till flexibilitet, och det innefattar både marknadsbaserade metoder och icke-marknadsbaserade metoder. Och vid behov kan elnätsägare använda sig av marknadsbaserade metoder för att säkerställa en stabil drift av elnätet. Då kan man exempelvis inrätta särskilda marknader för detta, såsom Svenska Kraftnät stödtjänstmarknader eller lokala flexmarknader. För att delta på en lokal flexmarknad så behöver man först se över och inventera vilka resurser man har tillgängligt. Och många har flexibla resurser, till exempel ett energilager eller en styrbar förbrukningsresurs. Men många gånger utgör de här resurserna en för liten volym i sig själv, och då behöver man ha en aggregator som kan samla flera resurser och buda in dem tillsammans på marknaden. Och nästa steg är förkvalificering av resurserna på marknaden. Och då är det marknadens ansvariga operatör som säkerställer att resurserna lever upp till de kraven som ställs på att kunna delta på marknaden. Och efter att resurserna har blivit godkända så kan de börja budas in på marknaden. Och vissa lokala flexibilitetsmarknader har också möjlighet att delta i upphandling om tillgänglighet. Och då får resursägarna ersättning för att de har sina resurser tillgängliga under tiden där det finns ett större behov i elnätet. Och detta kan göra att resurserna blir mer lönsamma, där de får ersättning även när de inte avropas. Och slutligen så köper nätägaren flexibilitet från marknaden när behovet uppstår. Och då ska resursägaren leverera flexibilitet från de resurser när de avropas. Vi behöver säkerställa att vi har den datautbyte som behövs. Det behöver vara enkelt för kunder att delta på olika marknader. Man behöver koordinera mycket mer mellan nätnivåer och mellan marknader. Så vi kommer behöva en hel del nationella och europeiska regelverk helt enkelt för att vi ska göra rätt. För att få mer flexibilitet på plats så ser vi att det behövs en rad saker. Dels behöver vi mer kunskap och göra det enkelt för alla att delta på de här marknaderna. Dels måste vi se till att koordinera så att man, om man har flexibilitet, så kan man bidra på flera olika sätt i elsystemet. För det tredje så ser vi att det behövs ytterligare incitament, både för att leverera flexibilitet men också till nätägare så att de får incitament att köpa flexibilitet. Givet att allt detta kommer på plats så ser vi att det finns en jättestor potential att frigöra mer flexibilitet och få ett mer kostnadseffektivt elsystem framåt.